bra ränta. Därför att jag får inte stränga i rören på de här sättet. Det var kallt nu. Ja. Här behöver man inte tänka på ställning. Då blir det nästan att man börjar med byggare. Då lockar allt, klubbar på ställning. Sådär. Så får du med bakdelen nästan här. Du känner nog att halsen ligger så du kommer baken efter. Och då blir det liksom lite sen av det. Höger där nere. Och det försöker vi ut mot hörn och hinderförrådet och sagt av till skrift. Hinnerfänken fram, foten fram. Ja, där ja. Just det. Och så kommer du rak hals här nu. Strunta i ordet ställning. Lite öronen upp kan vi kalla det för. Så ja. Där, bra. Där har du bra läge för att aktivera. Ja, rak hals. Just det, bra. Och så blir medellinjen rak fram och fram och höger upp. Ja, det går till. Vår mjuk höger knä nu, du kommer ut i hörnet på ett bra sätt. Framme och höger skjuter, vi sa det vid det där. Och det är lite mothållande rörelsegörande där, vi sa det vid det där. Bra. Och rak hals. Och vi finner en resning, tänker du. Som inte sjunker när vi säger sidan. Just det. Ja, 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 och rak hals. Just det där, och du märker mycket grann. Bra. Det är jobbigare genom att inte rädda det rätt. Ibland är det jobbiga, eller det rätta lite jobbigt. Ha höger en gång till, samma övning. Höger armbåge lite närmare kroppen, lite oftare. Eller Maria med den. Bra. Öronen upp, halsen rak. Ja, bra. Kan du märka här att här är det lätt att du hamnar lätt för mycket till höger? Det är hästen du ska flytta till höger med rak hals. Så att inte dina höfter åker till höger. Ja, ja, ja. Det är bra. Vi står rakt fram vänster denna gången. Kan jag göra det för höger skänkel en gång till. Bra med armbågarna nu. Och knäna så bra upp här. Han står så lite dyker i vänsterkurvan här. Rak hals. Och så ställer jag till höger. Känner du det där när du nämnde det så att det blir byggning? Ja. Ja, då är det bra där. Ja, bra. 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 Ja, bra. Riktigt. Och bara dra va. Och så kommer du ihåg nu när du vänder dig till hovarna så att det inte blir ner till vänster. Utan till vänster med lite hästen kvar på bakdelen. Och måttlig ställning av böjning. Ja, huvudet. Öronen upp. Öronen upp. Och skritt. Och byt innersida och tvära. Nu är högersida, innersida. Kanske inte så snabbt i medellinjen nu. Du får ta några steg rakt fram. Så du säkrar bjudningen. Det verkar ju va? Jo, jo, bra. Jo, bra. Bra, bra. Fram vänster, vänster, vänster. Fram två. Öronen upp, nacken upp, när du vänder. Du får den att bära lite på primatdelen. Ja, ganska rakt hals. Upp, upp. Ja, så. Då får jag en förebyggande syfte. Byt innersida, tvära. Ja. Och så kan du ta några steg rakt fram och sen vänder ner. Just det, och så tvärar.